Vadå, du beställde? Ja. Ja, ja di din. Coca-Cola. Singapore. Si. Mm. Ito di. Nandito kami ngayon sa Villa Syndrome. Ayan yung isa sa mga ano nila dyan, daanan. Tapos yan yung Sarah. Ayan, Christmas. Subway. Tapos yung Sarah. Ayan, yung Christmas decor nila. Ang ganda. Ayan. Ang ganda sa ligyan na natin. Dito kami, ayan yung or opin ang pag ano dyan. Dyan ko kinuha yung wala, pasan, ano, yan. Yung relo na inorder ko sa internet kasi mayroon yan sila, mga ano, mga branches. Maraming relo dyan sa ano, sa loob. Ayan. Kolla, vad mycket de har. Det är som ett frukoststäde tycker jag. Ja, många sapatos igen, Ditzmann. Ditzmann är från Tyskland, va? Ja, från Germany. Ja, Germany. Ja. Det är istället som man bara har sina pengar, Germany. Ja. Många sapatos. Oj. Jag tror i Mexiko eller Spanien kallar det för patas, för fötter. Ja. Vet du det? Många makeup perfume sakiks. Ja. Oj, vad det håller på. Ayan yung Victoria's Secret. Ja, what's her secret? Diyan ako bumibili. Hindi naman sila kompleto, wala ngang bra. Jag hoppas det är ingen musik i bakgrunden. Du vet, det är alltid musik i bakgrunden när det är från världen. Du måste kolla det på min YouTube. Jag har säkert gjort det. Det är så massor. Det är så massor där som... Du har säkert inte fixat det, det blir lätt sen, va? Ja. Du sa ja, för det blir lätt sen. Victoria's Secret yan. Det är inga problem med... Yung ano, butika. Butik? It's a name. Ito dito yung mga... Ano... Yung mga... sunglass, eyeglass. It's a name. S&M? Ya. Ito dito yung mga damit din. Oh, dito pa siya, damit. Damit clothes. Oh. Ito damit din nila utang Apple. Tindahan ng mga telephones. E-phones. Yeah. Delivery went the e-phones, they bring typhoons. Oy. Ayan, malaki yung itsandim hanggang sa loob-looban. Oh, det här kan du ta fotografier. Ja. Infocenter. Couscous. Restaurant dyan. Då är det också en café det här. Mga sapatos. Det är det pata skor för ditt språk. Ja. Mga ano, candies, chocolates dyan. Ja, det ser inte att de säljer filmen längre. Christmas flowers. Ang lalaki. Diyan. Yung ano. And then. Bilihan ng gold. Gold found? Yeah. Det var gold fynd på engelska. Ayan. Mga ano yan, iba-ibang... Wala, may kikosep na. Ya. 35. 35 kilos. Mga ano yan, mga wine, mga... Tapal. Parang itsan imdin yan. Ayan. Malaki ang ano niya.
libro doon. Yan. Gusto magpalagay ng hikaw sa katawan at sa kailong. Ito, lindik, sano din yan, parang it's an dim. Malaki rin yan sa loob. Body shop, di ba sa Pilipinas may body shop? Ayan. Ay, jeans bulagit. Ito ba bulagit po English kaya? Bulagit Corporation Incorporated. Oh, it's a factory. Yeah, no. Jeans factory. It's factory. The jeans. Yeah. Suspren, green. Yeah, Drisman. Mga sapatos doon. Levi's. Levi's. Uffe, yeah. Det känns ut som U, men det är Leif, Leif. Kan vi bara gå runt först och sen besöka på sin din att jätta okay. Gifardig min okay, video. Men... Och sen vi börjar köpa. Hoppas vi har mycket tid. Köpa sin. Twelfelt. Diyan, namimili ako noon ng mga panty bra. Exclusive na anuhang bilihan ng mga lingeries. Lingeries. Ito dito lingeries. Yeah. Men jag vet inte vad plural är. Är det lingeries eller lingerie? Kicks. Bilihan ng mga perfumes at saka yung perfumes. Att saka Okej, den är borta. Den vi köpte förut. Kolla, den är inte där längre. Nej, det är nog här. Är du säker? Har de ändrat? Är det inte här på den här sidan? Så. Nej. Nagpromis ako kay Sven Erik na bibigyan ko siya ng... Det är därför jag inte lovar. Vad säger vi? Gör gå dit. Bibigyan ko siya ng mga Japanese foods. Wala na daw. Oh yeah, Japanese merch. Yeah. Merch betyder typ som saker och sånt. Wala na daw yung binilhan namin na beer, mga Japanese. Beer. Jag tror inte jag tar det. Jag köper vad är det beer? Är det sådana där man har glasögon och man, du vet, spelar som spelar någonting. Ja. Yeah. Jag vågar inte testa, du vet. Ja. Yeah. Covid-19-tider. Nej. Nej. Eller väl lite grejer som är från min, du vet, det är intresserad här längre. De har bara flyttat allt utanför Sverige tycker jag. Ja. Eller det är så lätt så. När vi kör mer piggare så kan vi åka upp den här och sen kolla de andra butiker utanför Välamode. Ja. Är det okej att bo där? Ja visst. Det är bra. Boss. Det var lukta parfym. Kan du känna lukten? Nej, för jag har mask. Jag kan se om mask på, men jag kan känna lukten. Det är så stark lukt. Ja. Jag tror vi har sett allt, tror jag. Nej, vi har kommit fram där. Så. Kolla, andra våningen. Ja. Vad ska de ha med den här våningen att göra? Nej, jag vet inte. Åsiktsmässigt, jag tycker det känns i vägen, eller trappan. Jag kan slå huvudet på blöd. Ja. Jag dricker bara så lite blod för hjärnan och det är så gott. Apotek. Det är där man lägger apo. Thank you.
Jag kallar mig en människa som är vacker och full. Beautiful. Ja, just det. Pandora. Ganda dyan mamili din. Ja, Pandora's box. Ja. Ito. Mas doon may ego? Mas doon sa baba mayroon din. Doon. May elevator. May escalator. Elevator yun. Escalator. May tindahan din dyan. Sa baba. Balik. May ego her. Oh, there we go, eh. Är du inte trött på att gå? Det går ju inte. Ganda dyan. Doon rin sa taas. Tingnan nyo. Vad är det du ska se upp här då, Nilin? Jag vet inte den restaurangen innan vi tittade. Ja. Jag vet inte vad annars jag ska köpa. Det är så ingen annan affär vill köpa här, tycker ja. Jag. Du vet vad med affär eller någonting. Ja. Är du hungrig nu, menar du? Eller? Jag ska kolla min klocka nu. För du kan ta också den med hem. Ja, vi kan ta med, det är bättre att ta med sig hem. Ja, så vi går runt med. Ja. Vi köper sin innan vi går. Att det blir inte gammal. Yeah. Jag tror du får nog kolla vilken tid du går till Ängelholm. Bussen. Bussen. Jag kollade. Jag går bussen. Ja. Yeah. Men det är bättre att ta bussen för det leder i bussen. Ja. Yeah. Jag har inte glömt att ladda din mobil, hoppas jag. Mm. Nej, det är förbrukad. Ja. Så du vet. Ay, naku. May mga kanta na naman. Kakainis ang dami ko ng mga copyright. Dami ko ng mga copyright. Ska vi ta 1957-bussen? Ja. Yeah. Men du kan fixa din sin. Ska jag köpa nu eller vänta? Nej, vänta. Okej. Okay. Kakaduan. Jag träffade personalen, men besviken att jag inte träffade dem på ett kök. De erbjöd mig att jag skulle fika med klockan 3 på lördag eller söndag. Ja. Så. Jag fortfarande inte känner att det är 1% bra att söka ja, gå till ja. Jobbet, men jag du kan behöver, träffa personalen. Du behöver inte gå. Ja. Jag vet inte varför jag har plötsligt halsont. Innan jag mådde, innan jag hade ont problem med du vet. Maggatan. Med aptiten. Ja. Så hade jag inte det. Var plötsligt dagen efter hade jag en halsont. Och nu har jag fortfarande lite kvar. Det är väl varför det är så. Ja. Vet du varför jag ska skaka dig? Men du vet varför jag har det, va? Ja. Då det säger jag. Skaka med dig. Ja, ibland man känner sig som kan den enkla Christmas flowers. Ja. Ja. Jacuzzi. Jag är förvånad att Olén som flyttade från Ängelholm till hit. Nej, det finns redan här innan de flyttade hit. Det är så löjligt, Oden. Ja. Ganda ng Christmas flowers. Sabi, New Yorker. Var har du varit innan? Okej, guys. Har inte gått runt? Här är Subway, det är där. Subway? Ja.
maliit na ano. Barali din din der sum yagarglumt din der restaurant. Restaurant? Yeah. How we go to restaurant? Yamina din der textmix eller? Det var det där, den där, du vet, framför ingången när vi kom från bussen. Ah, okej. Okay. Mm. Okay. Zara men. Ang panglalaki yan dyan na Zara. Dito yung papunta sa may bata. Pagkatapos, pang matanda. Doon. Doon. Hindi pang matanda, pang babae. Oh, sige guys, thank you for watching. Okay, bye-bye.